Så lyfter vi upp våra hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Och det står skrivet så här i Markus evangeliet. Anden drev ut Jesus i öknen och han vandrade i öknen 40 dagar och sattes på prov av Satan. Han levde bland de vilda djuren och änglarna betjänade honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Varsågod och sitt ner. Och jag hoppas att ni har fått ett predikoblad med rubriken Fri att ta ansvar. Det vi märker med dagens evangelietext, som var väldigt kort, är att Jesus är ledd av den helige ande ut i öknen. Och det är ett eget val han gör att följa den helige andes vilja. Sylvester, do you want to take this? Det är ett val han gör att följa den helige andes vilja. Och där ute så sätter Satan honom på prov på flera olika sätt. Många, många tuffa ting. Han får också möta det under bristen av mat eftersom att han fastar. Och han bemöter de olika prövningar som han får genom Guds ord, genom Guds nåd och genom Guds trofasthet till honom. När han är svag så är Gud stark. Om än han var Gud så mötte han också de prövningar som vi gjorde. Och nu har vi faste period som började i onsdags med Ask onsdag, då Sylvester och några andra från församlingen var utanför här på vägen och erbjöd korsmärkning av aska för de som ville. Och det var en hel del som ville få ta emot den påminnelsen om våran dödlighet, våran sårbarhet och också en del som ville ha förbön. Och sedan på kvällen hade vi en Ask onsdags mässa här inne. Och vad fastan handlar om, det är att under nu ungefär 6 veckor, 40 dagar, ta tillfället i akt att lite mera rannsaka sitt liv. Är jag på rätt väg? Lever jag som jag önskar att jag vill leva mitt liv? Om än man inte är kristen så kan man ta tillfället i akt att ställa de frågorna till sig. Och som kristen så har vi också tagit emot Guds nåd. Och då ställer vi de frågorna i samklang med Guds kraft och förlåtelse och hjälp för våra liv. Och med det som bakgrund så finns det en gamla testamentlig text också för dagens söndag. Och den vill jag få tala mer om idag. Lite kortare predikan än vanligt, ungefär en kvart 20 minuter. Och med rubriken Frid att ta ansvar. Och jag hoppas, och min önskan och bön är att det jag ska få dela med er, det skriften lyfter fram, får vara en god starthjälp för dig under de här kommande veckorna. Så att du får mod att våga rannsaka, grunna över och ta beslut om, är mitt liv på rätt väg? Det är bakgrunden till dagens sättning. Amen. På baksidan av predikobladet så har ni den gamla testamentliga texten. Och där vi kommer in i att skapelsen har precis ägt rum. Alla djur, växter och människan har skapats. Så de lever i frid och försoning och fantastisk underbar situation. Och när Gud skapar Edens lustgård som han placerar Adam och Eva i, så sätter han ner 2 träd. Det ena är livets träd. Som också finns nu i himlen, där Gud har lovat oss evigt liv, vilket han hade lovat dem. Och sen placerade han också trädet, kunskapens träd. Och så sa Gud, ni får äta av alla träd. Jag förser er med allt ni behöver. Men ät inte av det här trädet, om kunskapens träd, om gott och ont. För gör ni det så kommer ni falla, synda. Och er gemenskap med mig kommer bli separerad. Det trädet kan man fundera mycket på, vad står det för? Men i grundläggande står det för, jag behöver inte dig Herre, jag klarar mig själv. Jag vill inte leva mitt liv i förtröstan på dig, jag vill leva mitt liv i förtröstan på mig själv. Och en person som lever sitt liv med att jag vill inte ha med Guds kraft, Guds hjälp, Guds vägledning att göra. Jag vill gå med min egen vishet, min egen vägledning. Människan skiljer sig då ifrån Gud. Gud säger, jag vill leva med gemenskap här. Och människan säger, jag vill inte göra det.
Vad händer då? Det blir ett avstånd. Och det är det som skapelseberättelsen förklarar. Din och min situation. Och nu kommer vi in i att ormen, djävulen, talar. Första Mosebok 3, vers 1-13. Ormen var listigaste av alla vilda djur som Herren Gud hade gjort. Och den frågade kvinnan: har Gud verkligen sagt att ni inte får äta av något träd i trädgården? Kvinnan svarade: vi får äta frukt från träden, men om frukten från trädet mitt i trädgården har Gud sagt: ät den inte och rör den inte. Gör ni det kommer ni att dö. Ormen sa: ni kommer visst inte att dö. Men Gud vet att den dag ni äter av frukten öppnas era ögon. Och ni blir som gudar med kunskap om gott och ont. Kvinnan såg att trädet var gott att äta av. Det var en fröjd för ögat och ett härligt träd eftersom det skänkte vishet. Och hon tog av frukten och åt. Hon gav också till sin man som var med henne och han åt. Då öppnades deras ögon och de såg att de var nakna. Och de fäste ihop fikonlöv och band dem kring höfterna. De hörde Herren Gud vandra i trädgården i den svala kvällsvinden. Och då gömde sig mannen och kvinnan bland träden för Herren Gud. Men Herren Gud ropade på mannen: var är du? Han svarade: jag hörde dig komma i trädgården och blev rädd, eftersom jag är naken, och så gömde jag mig. Herren Gud sade: vem har talat om för dig att du är naken? Har du ätit av trädet som jag förbjöd dig att äta av? Mannen svarade: kvinnan som du har ställt vid min sida, hon gav mig av trädet och jag åt. Och då sa Herren Gud till kvinnan: vad har du gjort? Hon svarade: ormen lurade mig och jag åt. Den här texten kan man hålla många, många predikningar och samtal om. Jag uppmuntrar gärna det. Men man måste alltid avgränsa sig. Och det har vi gjort idag gällande frågan om frihet att ta ansvar. Ni ser, som introduktion har jag skrivit vackra ord. Det finns ju många vackra ord i alla språk. Jag minns en gång så samtalade jag med några vänner i Uppsala. Och sen så kom vi in på frågan: vad är något av svenskans vackraste ord? Och då så minns jag att min vän Rebecka, hon sa: sommarlov, sa hon. Det är många som håller med om det här inne. Jag tycker sommarlov är svenskans vackraste ord. Det uttrycker ju blomster, liv, ledighet, härlighet. Och sen så är det ju många vackra bokstäver också. Så det är gott att säga det med munnen. Och du har säkert ditt favoritord. Drottning Silvias ord som hon berättade i en intervju. Vad hon tyckte det var det vackraste ordet. Det var ordet ingenting. Ingenting. Och det finns säkert ett djup i det också. Men jag vill få lägga till denna lista att ordet ansvar är ett mycket vackert ord. I våran tid har det blivit någonting annat. Någonting som är tyngt, besvärligt. Men jag skulle vilja att det blev en återrenässans av att ansvar uttrycker någonting mycket vackert. Vi ser i bibeltexten här att det står om kunskapens träd att det var en fröjd för ögat och ett härligt träd. Och därför vill jag få uppmuntra dig till tre saker. Jag vill nämna tre saker om det här med att ta ansvar idag i den här lite kortare predikan. Det första är att gör någonting gott av din frihet som du har. Erkänn när du tjänar på status quo. Och det är, status quo är situationen som den just nu är. Och det sista är uppmuntra ansvarstagande. Ni ser en bild av en nyckel som har namnet frihet. Gud sa till Adam och Eva att ni får äta av allt här, men ät inte av det här trädet. Rör det inte, gör ni det kommer ni att dö. Gud instiftade skapelsen och ditt liv med möjligheten att välja. Och ofta vill människor ha frihet, men vi vill inte alltid ha ansvaret som kommer med friheten när vi väljer det som är dåligt. Vi vill ha friheten,
Men vi vill inte ha ansvaret med friheten när vi har valt någonting dåligt. Min pappa, han lärde mig ett visdomsord när jag växte upp. Då sa han till mig: Jonas, innan du fyller 30 år, fram tills du är 30 år, då kan du skylla på dina föräldrar hur du ser ut. Men när du har fyllt 30 år, då får du ta ansvaret själv. Och med den uppväxten, med lite mer humoristisk tanke, så ligger det någonting i det. Att vi kommer in i en familj, vi föds in i en situation som vi inte har valt. Vi föds med olika möjligheter, förmågor och brist på förmågor. Men vid någon tidpunkt i livet så är det så att vi behöver ta beslut att göra någonting gott av det som vi har. Och vi kommer till en punkt då vi inte längre kan anklaga andra människor för det vi har varit med om. Till och med när vi har varit med om svåra saker. Vad jag menar med det kommer jag komma till strax. Men Gud har skapat dig med möjligheten till frihet, men också med uppdraget att göra någonting gott av den. Du har fått idag, du har möjligheten att göra någonting gott av den här dagen. Du kan göra ge människa ett leende och säga: jag är glad att se dig. Du kan ta tillfället i akt att inte bråka med någon. När du hamnar i en situation där någon tycker annorlunda än dig, har du möjligheten och friheten att välja att försöka förstå den personens situation innan du svarar på din åsikt i frågan. När du går och lägger dig har du möjligheten och valet att be en aftonbön där du tackar Gud för dagen. Och inte bara ber om hjälp för sådant som är dåligt, utan också tacka honom för det. Och du har möjligheten idag att också bedja för andra människor och livsproblem och världssituationer, som vi precis har gjort, så att skapelsen och människor får mer ljus i sin tillvaro. Du har friheten att lägga dig i tid, så att du vaknar mer utvilad och kan ta ansvar för måndagen. Istället för att säga i skolan, när någon frågar dig: varför är du så trött? Därför jag kollade på Netflix och inte orkade stiga upp. Du har valmöjligheten, när du lyssnar på mig nu, att säkert hitta någon svaghet, irritera dig på någonting, vad du nu kan tänkas vara. Ämnet passar inte dig, du tycker jag har valt fel färg, vad du nu kan tänkas vara. Eller ta ansvaret att nu tänker jag ta till mig det som kan påverka mitt liv på ett bra sätt. Eller om min predikan inte är bra, när du sjunger en sång, att det var en tråkig melodi, jag begriper inte det, kanske du tycker, eller så älskar du, men om du inte tycker så, tänker jag lyssna på texten här nu. Jag är bedrövad idag, jag är ledsen. Gud har lämnat mig, han är långt borta, han är inte hos mig. Du kan också välja att säga: Herre, hjälp min otro. Jag bär fram min börda till dig, du som vill bära den. Vi har så mycket val, vi har så många möjligheter. Och min uppmuntran till dig, använd den för att göra gott. Därför det är så mycket som vill dra dig att göra någonting ont. Det finns ingen mellanposition. Antingen så cyklar du eller så står du still. Men du kan inte liksom på något vis vara på väg utan att trampa någonstans. Någonstans är du på väg. Och min uppmuntran till dig, det är någonting som att göra val enligt Guds ord. Så här skriver David i Psaltaren 31:4: du ska leda och styra mig, ditt namn till ära. Och det är en mening från dagens Psaltarpsalm. Du ska leda och styra mig, ditt namn till ära. Och det är ingen, vad heter det? Det är inget öde. Det är ingenting som äger rum av sig självt. När du blir kristen så får du den helige ande som gåva. Inte för att du gör någonting, utan för att Gud är god. Innan du tagit emot Herren så söker Gud dig. Inte för att du är bättre än andra människor eller sämre, utan därför han är god. När du har kommit till tro på honom, då har han gett dig sitt ord och sin helige ande att vägleda dig genom livet. Och du har ett val. Hur gör man det då? Ja, men någonting du kan börja med är att i varje gång du står inför ett val som är lite större, så går du in på bibeln.se eller folkbibeln.net eller allt vad de här bibelsidorna som skrivs. Och så skriver du in sökord som har med ditt problem eller beslut att göra, och se vad som kommer upp.
Grunna över det. Börja be med det. Är det komplicerade bibelord? Eller saker du inte begriper? Ta hjälp av en livlina. Ring en vän. Så ska du få se vad som kommer att börja hända. Vad vi tänker blir vi. Är ett citat som kommer. Det är ingen som är exakt vet. Men gissningsvis har den. Det är långt tillbaka. Men det finns en film som handlade om Margaret Thatcher. Jag vet inte om ni har sett den, med The Järnladyn. Jag tycker den är helt fantastisk. Jag såg om den för några veckor sedan. Och i den situationen på ålderns höst. Så är det någon som frågar henne, hur känns det? Och så säger hon, alla frågar bara idag hur någonting känns. Och ingen vill ta ansvar. Och sen så citerar hon en text som hon säger att hennes pappa har lärt henne. Som är en utveckling av detta citat. Vad vi tänker så blir vi. Det har vi på baksidan. Och det här är inget bibelord. Men det är verkligen bibelsprängt utifrån en kristen idé. Men det är goda ord för alla människor. Och hon sa så här, och jag har översatt det fritt till svenska. Vaka över dina tankar eftersom de skapar dina ord. Vaka över dina ord eftersom de skapar dina handlingar. Vaka över dina handlingar eftersom de skapar dina vanor. Vaka över dina vanor eftersom de skapar din karaktär. Vaka över din karaktär eftersom den skapar ditt öde. Och vad vi tänker blir vi. Och här ligger mycket sanningar. Du bara inte råkar slå någon. Om man tar det aggressiva exemplet. Innan har du tänkt att du skulle vilja ge igen. Eller hämnas. Innan du slår någon. Så har du varit upprörd och arg och oftast sagt någonting annat innan till den personen som har aktiverat en ilska inom dig. Och det kom utifrån att du tänkte detta. Och det är därför som Herren säger genom sitt ord, besinna att Gud är god. Älska dina fiender. Förlåt dem som förföljer dig. Be för dem som är emot dig. Välsigna. Lev i ljuset. För det som händer är att när du tar till dig Guds ord och låter hans ord komma in i dig, då påverkar det dina tankar. Jag har ibland berättat med lite glimt i ögat, för det är viktigt, att jag ibland varit frustrerad på min hustru. Det var jag tidigare veckan. Hon var alldeles oskyldig när jag ser tillbaka på situationen. Men jag höll på med någonting där hemma och sen så blev jag irriterad inombords. Hon hörde på mitt kroppsspråk att jag var irriterad av någonting. Och det ledde till att jag, om jag ska bara säga som det, sa jag. Och så sa jag vad jag tyckte då. Och så sa hon vad hon tyckte. Det blev ganska spänt. Och jag insåg att jag inte hade tänkt två steg. Jag hade tänkt mitt steg. Så jag var tyst ett tag. Och senare fick jag be om förlåtelse. Och då löstes den här situationen upp. Och det var en jobbig stämning i ungefär en kvart, 20 minuter. Vad hjälpte mig i detta? Något som hjälper mig i situationen är att komma ihåg. Gud har skänkt mig min hustru som min livskamrat. Hon är alltså en hjälpare för mig. För andra, om just för ett ögonblick min kärlek i känsloupplevelsen har sjunkit. Så älskar Gud henne med fullständig kärlek kontinuerligt. Alltså kan jag be honom om kärlek för den personen som jag just nu har en prövning med. Hur kan det hjälpa den som jag, den som jag möter, i det här fallet vilket blir min hustru förlåtelse. Det var en liten småsak, liksom det var en ordningsfråga hemma bara. Och hon sa förlåt, eller hon, jag förlåter det. Det var ingen stor grej den här gången. Men ibland kan det vara större saker. Och då säger ju skriften också, det har hon ibland satt på skoj till mig när hon har gjort någonting som jag blivit irriterad på. Så går jag och grämer mig en liten stund. Och så säger hon med lite så här kuligheter då, om det inte är så allvarligt. Nu måste du förlåta mig, säger hon. För det står i Bibeln att om inte du förlåter mig, så kommer inte Gud förlåta dig.
Och jag har vid flera tillfällen mött människor som har drabbats av djupa sår. Och vet hur svårt det kan vara ibland att förlåta. Och ibland har människor frågat mig, men vadå? Här står att Jesus säger uppenbarligen i Matteus 5 eller 6 eller 7. Att om du inte förlåter dem som har sårat dig, så kommer Gud inte heller att förlåta dig. Och så blir de upprörda, arga, besvikna, irriterade på Herren. Hur kan Gud inte vilja förlåta mig bara för att jag inte vill förlåta den personen vad den har gjort mot mig? Så går man miste om hela friheten som ligger att Guds ord är en gåva för att hjälpa dig. En bättre fråga är att säga, Gud, jag kan inte förlåta. Ditt ord säger att jag ska förlåta. Därför behöver jag din barmhärtighet, nåd, hjälp, helande, förtröstan och befrielse. Så att jag en dag kan göra det. Och det valet är ditt. Det valet är fullständigt ditt. Du kan säga, ja, mitt liv är dåligt för att mina föräldrar var dåliga. Ja, kasta bort hela ditt liv. Lägg det på skräphögen. Lid genom hela din tillvaro och så dör du en dag. Många lever sina liv så. Och med stor sannolikhet en del av er säkert också. Ni slänger ert liv. Kastar bort det. Gud har inte lämnat er ensamma. När Adam och Eva hade syndat, vem kom på kvällen där? Gud sökte upp dem. Var är ni någonstans? Ja, vi har gömt oss därför vi skäms inför dig. Jesus kom inte för att du skulle skämmas, utan att du skulle bli befriad ifrån din skam. Men tiden lider och vi med den. Okej. Okay. Det andra är att erkänn när du tjänar på status quo. Ni ser en legogubbe där som är bedrövad. Det står ju så här att när man ätit av det här kunskapens träd, så öppnades deras ögon. Och de tänkte ju att de skulle vinna någonting på synden som de begick. Och så är det ofta. När vi begår synder som vi gör medvetet, så känner vi i stunden, eller tror vi kommer vinna någonting på det här. Och det kan vara alla möjliga saker. När vi blir upprörda och uttrycker det på ett oaktsamt sätt, då gör vi det för vi känner att vi vinner någonting på det. Det är skönt för kroppen att skälla på någon, tycker många. Så är det ju. När man äter chips, även fast man inte borde, som jag gjorde igår kväll, så är det för att man tänker att man vinner någonting på det. När man tittar på dåliga, nedbrytande program eller läser destruktiva nyheter 5 gånger per dag istället för kanske en gång. Om man läser dem utan att be för dem, man bara låter sig matas av mörker, så gör vi det för att vi känner att vi vinner någonting av det. Människor som dricker alkohol, även fast de har problem med det, och andra människor säger det till det, fortsätter ofta ganska länge för de tänker att de vinner någonting på det. Det kan vara bedrövelse, stilla tomheten, social liksom deltagarskap. Listan kan göras lång. Alla synder vi begår är för att vi tror att vi vinner någonting på det. Och det är vad man skulle kunna kalla för sjukdomsvinst. Det finns ju 2 typer av sjukdomsvinst. När man är sjuk så kan man ju göra vinster genom att man får bra behandling, och då blir det ju en vinst ur sjukdomen. Men sen finns något som kallas för en sekundär sjukdomsvinst. Så det är människor som är sjuka och utnyttjar det för att få bekvämliga förmåner. Det är väldigt vanligt. Jag minns så tydligt när jag var hemma och höll på att slita med städningen. Att städa med småbarn hemma, det är som att städa i motvind. Man städar så bara kommer det grejer bakom. Men det är som, i alla fall, jag höll på att kämpa och städa och slita. Och så kommer Sara hem då. Och jag hade hållit på ganska bra där. Så kommer hon hem och öppnar. Och direkt så kunde jag ju höra på mig själv. Jag bara, börjar jag låta? För nu ville jag ju få liksom att hon skulle visa för mig. Eller liksom, du håller på att städa, du kämpar. Jag ser att det är tungt här. Alltså, jag har hållit på ju länge som helst här. Men innan hon kom, då körde jag på. Det var ingen som såg mig. Eller hur? Ni alla känner igen hur man kan vara i sådana här situationer. Man vill ju få någon form av sekundär sjukdomsvinst. Tyvärr kan det här utvecklas. Människor som har problem med beroenden, stora eller små, kan man fortsätta med dem för att människor omhuldar dem med så mycket liksom
Stackars dig. När jag numera möter människor som inte kan förlåta för att hålla kvar den tråden. Jag tycker inte längre synd om människor, för de är fast i ett fängelse som det går att komma ur. Jag känner med dem. Jag har empati. Man har medlidande. Men det hjälper inte bara att tycka synd om en människa som kan komma ur en situation. Jag var en gång igenom en stor svårighet och jag sa till, min fru frågade, hur kan jag stödja dig? Jag sa till henne, tyck inte synd om mig, för det kommer inte hjälpa mig. Men stå vid min sida. Be för mig och hjälp mig hålla blicken rätt. Vi behöver erkänna när vi vinner på status quo. Till och med församlingsgemenskaper som sakta dör och blir färre och färre hela tiden. Och ändå inte liksom vill ändra sig. De kan ha bönemöten. Gud, vi vill bara ha växt och vi vill ha tillväxt och vi vill ha förändring. Och människor ska möta dig och vi vill se förändring. Så händer ingenting. Ingenting händer. Ingenting händer. Ingenting händer. Och det är ju för att den här församlingen också finns i en sjukdomsvinst situation. Man älskar sin lilla gemenskap och sin trygghet mer än vad man vill att andra människor ska få möta Herren. Så man klär det i vackra ord om vi längtar och vi ber och vi hoppas. Men ingen agerande händer. Och gör du inget agerande som går emot en annan riktning än den du befinner dig i, så vill du hellre vara kvar där du är. Är du otränad och inte tränad, då är det för att du uppskattar mycket bättre att vara otränad än att ha en friskare kropp. Så är det ju. Nej, det är orättvist. Men det är säkerligen inte alls orättvist. Det är nog precis så det är faktiskt. Så att vi behöver erkänna det. Varför är det viktigt att erkänna det? Därför att när vi lever i sanning, då kan goda ting hända. I Bibeln står det i Romarbrevet 7, när Paulus talar om bedrövelsen av sitt liv, att han gör så mycket dåliga saker, så säger han, men Gud vare tack, Jesus Kristus är på min sida. Han kommer hjälpa mig. Han har inte övergivit mig. Så vi kan även mitt i problem välja att Gud, jag behöver dig. Jag klarar mig inte själv. Jag tar dig i anspråk. Vi väljer vår attityd. Min tid har gått ut, så jag kommer väldigt sakta bara komma gå över punkten uppmuntra ansvarstagande. Men Gud sa till Adam och Eva när de hade ätit av kunskapens träd, vad har du gjort? Och Adam skyller på Eva. Istället för att ta ansvar, Eva tar inte heller ansvar, hon skyller på ormen. Men vem blev drabbad av det? Adam och Eva. Vem drabbas av den synd som du kämpar med? Ja, det är inte jag. Det är du själv. Men de goda nyheterna är, som kommer allt eftersom mer och mer. Till det så står det i Psaltaren 37. Förtrösta på Herren och gör det goda, så får du bo i ditt land och leva i trygghet. Och Paulus, han skriver så här, att nu finns inte längre någon fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Gud har räddat mig från allt. Gud har befriat mig från allt. Men du kan inte få förlåtelse om du inte erkänner att du har gjort fel. Och ofta är det så att skulden som vi gör ofta leder oss in i skam. Och vi skäms för det vi har gjort. Och jag tror många människor skäms fast vi inte behöver det. Men Bibeln talar om att Gud älskar dig genom din skam och kan också älska dig utifrån den. Och det är det de här närmaste veckorna i kyrkans liv handlar om. Vi prövar oss själva lite tuffare så att vi förstår. Jag behöver Herren. Han är god mot mig. Han förlåter mig. Han upprättar mig. Och på påskdagen om 6 veckor. Wow. Då jublar vi över att Gud har besegrat döden. Och ingenting hindrar dig från att leva i gemenskap med honom. Så det är fantastiska, fantastiska veckor. Vi ber tillsammans. Tack Gud för förtroendet att få ansvar. Och jag ber om kraft och ledning genom ditt ord och din ande. Vi ber om ödmjukhet, kärlek och mod att agera så att du blir älskad och ärad och människor hjälpta. Amen.